Jag är chef här för 250 personer och ansvarar för gränskontroll och säkerhetskontroll. Så har vi mycket trafik. Vi patrullerar i hallarna. Vi blåser både piloter och bilister. Nykterhetskontroller, hastighetskontroller. Det är det vi gör här dagligen. När det liksom händer något brott, då, när det är ni får rycka ut? Ja, det är mycket folk som rör sig här på Arlanda. Så tjuvar har vi problem med. Ficktjuvar, stölder i våra butiker. Mycket borttappat bagage som man tror är stulet. Men stressade människor som tappar bort, som vi får hjälpa. Det är rätt mycket folk som kommer fram till er och pratar och så här. Jo, men det blir ju det. Så man blir ju som informationsansvarig på något sätt också. Ja. Man får ju svara på vart toaletterna ligger och vart Max ligger och så vidare. Så att det är allt möjligt. Hej. Är det lugnt idag? Ja, väldigt lugnt. Det har varit det? Ja, vars. Det var rätt mycket där borta på femman ett tag, men annars är det mycket lugnt idag. Ni är polisens volontärer? Ja. Vad gör ni här? Nej, vi går och håller ordning på bagage och sånt där också, va? Då är vi där och vannar dem. Ja. Ja, precis. Hur långa pass har ni här då? 4 timmar. Vi får ofta larm om dem att här finns det något bortglömt föremål, väska eller påse eller något sånt där. Då går vi dit och kontrollerar, för att det kan ju vara ett misstänkt farligt föremål, alltså bomb. Och om vi misstänker att det är bomb, då kontaktar vi naturligtvis bombteknikerna. Och då blir det att avspärra terminalen och börja utrymning. Så det här är kommunikationscentralen? Här är gränspolisens kommunikationscentral på Arlanda. Det är väl hit in ärendena kommer i första hand när det händer något och det behövs polis eller annan resurs. Så att då har vi att ta emot ärendena, prioritera dem och skicka en lämplig resurs då. Jag ser att ni har bilder då från övervakningskamera här. Vad är det ni har koll på här? Det är våra passkontroller som vi har uppsikt över. Nu får ni en larm här, eller? Ja, det där är en patrull då som ropar in ett jobb. Ja. Det där är våran egen gränsspan. Det händer ju ganska många gånger om dagen att det hittas lite knivar och sådana saker. Även sådana här pepparsprayer och kanske någon sån här laserpekare också. Och då kommer vi till platsen och försöker reda ut situationen. Hur ofta är det det händer något här i säkerhetskontrollen? Det är dagligen vi får åka hit. Och vi är ansvariga för säkerhetskontrollen, fast vi kanske inte är där hela tiden. Det är vaktbolaget som styr arbetet där inne, men vi är ansvariga för det som händer där. Och det kan ju också vara resenärer som inte vill gå med på det vakterna säger också. Då får vi åka dit och prata med dem. Ja, ni ska ställa er och köa nu till säkerhetskontrollen. Mm, ja. Hur känns det? Roligt. Roligt? Det är inte jobbigt då att behöva langa upp allting här och bli genomlyst? Jag visste inte det. Du förbereder här för en flygtur? Ja. What do you think about the security here? I feel very safe in this airport. Uh-huh. I always pass through here and I feel very safe. Uh-huh. If you put one or two police, you just go back from the back. Reinforce the security. It's very safe. Yeah. Det är många från utlandet som kommer hit också, antar jag. Absolut, man får träna på sin engelska. Vi ser dem på svensk polis där. De tror väl överlag i Sverige att det inte händer så mycket brott. De blir ganska förvånade när de utsätts för ficktjuvar och sådär. Nu ska vi göra ett alkoholutandningsprov på besättningen som ska åka iväg med det här planet bakom oss. De vet inte att vi kommer. Hur ofta gör ni det? Vi gör det dagligen, försöker i alla fall, medan vi har, när vi har, inte har andra jobb. Och vi gör ungefär 3000 blås per år. Vad tycker då besättningen om att ni kommer så här? De är lite stressade ibland, men det går ganska fort att göra de här blåsen. Hej, Camilla. Är det så att det är någon som åker dit någon gång? Ja, men det har hänt. Det är det. Men det är inte så ofta. Så det är bra. Även piloter då, de som kör? Ja, det har hänt. Vad tänker du om det? Ja, det är bra att vi kontrollerar det. Alla ska vara nyktra. Är det kapten? Ja, det är jag som är kapten. Ja.
hålla ut lite mer. 0,2 promille i vår gräns i Sverige. Och det är samma gräns då i luften. Så, negativt blås. Det är bra. Tack så mycket. Vad tänker du om att polisen kommer och gör nykterhetskontroller? Ja, vi tycker att det är väldigt bra. Det är bra att man förebygger. Ja, det är, vi har pratat om att det hade varit bra om det fanns liksom nästan dagligen. Som en buss ungefär. Ja. Att man har det här. För det, vi uppskattar det väldigt mycket. För våra kollegors skull också. Även för passagerare och allting. Det skapar väldigt, lite mer trygghet för alla. Vad är det som kan hända just när det gäller säkerheten kring planen? Ja, planet, de har glidit av landningsbanan när det var lite halt. Och så länge planet är i luften så kan ju inte vi göra konkret någonting. Vi har ju brandkåren och sjukvården, alla är liksom beredda ifall det ska hända. Och vi har ju haft lite olika jobb där vi har fått uppgifter att det kan finnas någon på planet som kan ha på sig någonting, som till exempel bomb. Då är inte vi bara vi, utan då är det ju naturligtvis nationella insatsstyrkan och piketen och alla andra styrkor som behövs som är på plats. Men du är inte sugen då på att ge dig iväg? Ja, jag skulle kunna tänka mig kanske åka upp till Umeå en släng. Jaså. Men inte längre än så, för jag är lite flygrädd faktiskt. Kontrollen? Mm, ja. Hur känns det? Roligt. Roligt? Det är inte jobbigt då att behöva langa upp allting här och bli genomlyst? Jag visste inte det. Du förbereder här för en flygtur? Ja. Ja. What do you think about the security here? I feel very safe in this airport. Uh-huh. I always pass through here and I feel very safe. Uh-huh. If you put one or two police, you just go back family back. Reinforce the security. It's very safe. Yeah. Det är många från utlandet som kommer hit också, antar jag. Absolut, de får träna på sin engelska. Vi ser dem på svensk polis där. De tror väl överlag i Sverige att det inte händer så mycket brott. De blir ganska förvånade när de utsätts för ficktjuvar och sådär. Uh-huh. Nu ska vi göra ett alkoholutandningsprov på besättningen som ska åka iväg med det här planet bakom oss. De vet inte att vi kommer. Hur ofta gör ni det? Vi gör det dagligen, försöker i alla fall, medan vi har, när vi har, inte har andra jobb. Det behövs polis eller annan resurs. Så att då har vi att ta emot ärendena, prioritera dem och skicka en lämplig resurs då. Jag ser att ni har bilder då från övervakningskameran här. Vad är det ni har koll på här? Det är våra passkontroller som vi har uppsikt över. Nu får ni en alarm här, eller? Ja, det där är en patrull då som ropar in ett jobb. Ja. Det där är våran egen gränsspan. Det händer ju ganska många gånger om dagen att det hittas lite knivar och såna saker, även såna här pepparsprayer och kanske någon sån här laserpekare också. Och då kommer vi till platsen och försöker reda ut situationen. Hur ofta är det det händer något här i säkerhetskontrollen? Det är dagligen vi får åka hit. Och vi är ansvariga för säkerhetskontrollen fast vi kanske inte är där hela tiden. Det är vaktbolaget som styr arbetet där inne, men vi är ansvariga för det som händer där. Och det kan ju också vara resenärer som inte vill gå med på det vakterna säger också. Då får vi åka dit och prata med dem. Ja, ni ska ju ställa er och köa nu till säkerhets... På vart toaletterna ligger och vart Max ligger och så vidare. Så att det är allt möjligt. Hej. Hej. Är det lugnt idag? Ja, väldigt lugnt. Det har varit det? Ja, vars. Det var rätt mycket där borta på femman ett tag, men annars är det mycket lugnt idag. Ni är polisens volontärer? Ja. Vad gör ni här? Nej, vi går och håller ordning på bagage och sånt där också, va? Då är vi där och vannar dem. Ja. Ja. Precis. Hur långa pass har ni här då? 4 timmar. Vi får ofta larm om dem att här finns det något bortglömt föremål, väska eller påse eller något sånt där. Då går vi dit och kontrollerar, för att det kan ju vara ett misstänkt farligt föremål. Alltså bomb. Och om vi misstänker att det är bomb, då kontaktar vi naturligtvis bombteknikerna. Och då blir det att avspärra terminalen och börja utrymning. Så det här är kommunikationscentralen? Här är gränspolisens kommunikationscentral på Arlanda. Det är väl hit in ärendena kommer i första hand när det händer något. Och vi gör ungefär 3000 blås per år. Vad tycker då besättningen om att ni kommer så här? De är lite stressade ibland, men det går ganska fort att göra de här blåsen. Hej!
Är det så att det är någon som åker dit någon gång? Ja, men det har hänt. Det är det. Men det är inte så ofta. Så det är bra. Även piloter då, de som kör? Ja, det har hänt. Vad tänker du om det? Ja, det är bra att vi kontrollerar det. Alla ska vara nyktra. Är det kapten? Ja, det är jag som är kapten. Ja, håll ut lite mer. 0,2 promille är vår gräns i Sverige. Och det är samma gräns då i luften. Så, negativt blås. Det är bra. Tack så mycket. Vad tänker du om att polisen kommer och gör nykterhetskontroller? Ja, vi tycker att det är väldigt bra. Det är bra att man förebygger. Ja, vi har pratat om att det hade varit bra om det fanns liksom nästan dagligen. Som en buss ungefär. Ja. Att man har det här. För vi uppskattar det väldigt mycket. För våra kollegors skull också. Även för passagerare och allting. Det skapar lite mer trygghet för alla. Vad är det som kan hända? Jag är chef här för 250 personer och ansvarar för gränskontroll och säkerhetskontroll. Så har vi mycket trafik. Vi patrullerar i hallarna. Vi blåser både piloter och bilister. Nykterhetskontroller, hastighetskontroller. Det är det vi gör här dagligen. När det liksom händer något brott då? När är ni får rycka ut? Ja, det är mycket folk som rör sig här på Arlanda. Så tjuvar har vi problem med. Ficktjuvar, stölder i våra butiker. Mycket borttappat bagage som man tror är stulet. Men stressade människor som tappar bort som vi får hjälpa. Det är rätt mycket folk som kommer fram till er och pratar och så här. Jo, men det blir ju det. Så man blir ju som informationsansvarig på något sätt också. Ja. Man får ju svara på.